god morgon för mig och god eftermiddag för er. Jag har gått upp lite tidigare och vi har minus 2,2 tror jag det stod där inne. Så jag har haft den här igång nu i en timme. Jag tänkte jag måste chansa på att ha den igång. Den glöder rött där under. Blåser riktigt varmt och gott. Jag kanske ska tända lampan så ni ser någonting. Oljematningen är ungefär så. Ryger lite upp där tyvärr. Och blåser riktigt varmt och skönt. Jag tippar på här är kanske en... Det är så pass så det börjar tina nu. Jag vet inte. Säg att det är 15 grader här inne. Tippa på någonting sånt. Det jag kan se nu att jag måste göra någonting åt. Det droppar ju lite där nere. Så jag måste sätta en plåt, en uppsamlare där under. Och förbränningen har jag blivit riktigt jävla nöjd med. För det har jag däremot haft koll på hela tiden. Och det ser ut. Ska visa er. Så någonting. Lite svagt blå rök. Men det är ju inget som man inte kan stå ut med. Det är inte så att det sotar svart som fan. Ska sätta in en. Jag ska faktiskt be frugan nästa vecka och köpa en tempmätare. Så ska jag sätta in en tempmätare här. Och se vad temperaturen håller sig på. Vad händer om jag ökar på lite? Det är inte så att det kommer märkas på en gång ju, men då blir det nog bara. Den glöder inte så mycket nu, men om jag släcker så syns det bättre. Ja, det glöder inte så mycket. Jag har ju dratt ner den lite för mycket kanske. Kanske får öka på som sagt. Men det är rätt skönt nu att nu är det ju i stort sett nästan helt luktfritt här inne. Färgen har ju brunnit av så det slipper det här jävla oset. Förutom som sagt det här lilla som kom upp här. Jag vet inte hur jag ska kunna... Ja, det är det som är ju det att det är ju med tvångsmatningen där nerifrån så gör det ju att det blåser ihop ju. Nu får vi se om det är lite mer sås till den. Börjar den då glöda igen. Det borde det ju göra ju. Men det dröjer en stund. Det är ingenting som händer så pang bort på en gång. Och jag vill få det till faktiskt, för då när jag tittade tidigare innan jag började filma. Så innan jag ströp, om man säger bränsle, oljemängden. När den var riktigt så glödröd där nere i botten. Då rökte i stort sett nästan ingenting ut. Det var ju, man såg ju värmen stiga, men det var ingen blårök överhuvudtaget. Så nu har det blivit mer rök av det i och med att det blir obalans i förbränningen, att luften, det är för mycket luft, för lite bränsle. Men har jag rätt mängd bränsle för att den inte ska röka någonting där ute, då blir det här så jävla glöret ju, så det är risk att det smälter hela skitet ju. Och därav så är det nog bra och kommer den här regulatorn som jag har beställt. Jag har inte fått den, jag har beställt den. Och den bekräftar då någon gång i slutet på december för leverans. Men då ska det vara rätt skönt att kunna reglera hastigheten på det. På fläkten. För då blir det både genomblåset mindre och luftmatningen till förbränningen mindre. Och då kan man ju dra ner på såsen.
lägger telefonen 2 sekunder så jag kan öppna och titta. Det är väldigt fin låga ju. Men det blir helt fel. Så fort man öppnar luckan så får den luften på ett annat sätt och då blir det en störd ju. Men ja, det är helt klart godkänt. Den rinner ner som den ska där. Lite sån här bränt plastlukt kommer det ju från de där klistermärkena ju. Jävlar vilken god arm. Nu är frågan ju. Nej, den är inte glödröd än. Det börjar ju bli glöd. Tänker om jag går ut och tittar där bak. Igen. Lite svagt rök är det ju tyvärr. Men inte värre än de hade eldat med ved. Nej, jag tror det är rätt bra så. Det går ju som sagt laborera och mixtra. Jag har faktiskt funderat på en annan grej också. Och köpa såna här de här eldfasta teglar. Smala. De är kanske 25. Och sen jag vet inte måttmässigt. Men de kan väl vara någonting typ 100 breda. 200 höga. Och 25-30 tjocka. Så jag tänkte jag skulle klätt hela den insidan där förbränningen är i bottendelen. Lagt det runt. Och sett vad som händer. Alltså om den bränner bättre när de stenarna blir varma. Ja. Nu är det optimal förbränning med röd potta. Och då röjer det så mycket. Syns ingenting. Man ser hur värmen stiger. Kanske ni inte ser det i kameran, men jag vet inte om jag... Nu är det förbränning optimal. Och pottan. Jag har fått lite liv i tempmätaren. Och pottan är off range, vilket är 500 grader. Men i nedre delen här, se om jag får igång skitet igen ju. Men här är den 413, 410 och utblås luften är 250 där inne 200. Jag kan säga att det har gått åt snart, jag tippar på 5 liter kanske, någonting sånt. Och här har klättrat upp till nästan t-shirt-värde här inne nu. Men är pottan den färgen, då är ingen rök där ute. Och då är det den strimman av olja som gäller. Nu börjar oljan ta slut. Därför det dippar så. Och varmt satan här inne. Så det är ungefär det läget som gäller på full fläkt. Så man får ju laborera med att hitta det optimala. För att man vill ju gärna helst inte ha något rök. Alltså det ska inte röja där ute. Behöver inte dra uppmärksamheten till sig, kan man säga.
Så den färgen där nere, rökfritt där ute. Och ungefär 2 timmar, 3 timmar, 2 timmar tid. 5 liter olja. Och 20 plus grader här inne. Så det blir ett lyckat projekt. Förutom då att det fortfarande har ju brunnit. Alltså nu har det ju blivit alltså det är ju första gången jag har kört så länge med den. Så man ser ju fortfarande som klistermärke och skit och mök som håller på att brinna av. Och det blir ju lite rökigt av det ju, så här är lite svagt rökfullt. Men det ska väl förhoppningsvis ge sig och försvinna efterhand. Sen tror jag faktiskt det som jag sa tidigare, att det kommer att bli bättre med att lägga in lite sådana här värmebeständig tegel, eller vad heter det, de här eldfasta teglarna. Lägga in där i botten så att det boostar ju ännu mer förbränningsvärmen. Yes. Ha det gött, nu ska jag njuta av värmen. Hej!